Så, äntligen har det då släppts i vårat land, Super Mario 3D World, och det här är första tio med det nyss nämnda spelet. Jag har precis slitit av plasten, satt mig i soffan och är onekligen intresserad av att starta det här spelet. Okej. Det är ju Super Mario Galaxy-teamet som ligger bakom det här, och det får ju en att höja förväntningarna lite. Här kommer vi till det klassiska välkaraktär-läget, där jag av någon anledning, även fast jag vill komma bort från det, alltid väljer Mario. Många som föredrar Peach för att hon kan sväva så länge i luften är väl en klassiker. Det borde göra hoppandet betydligt enklare. Men jag vet inte vad det är med mig. Det känns som att jag har den här skadan i många spel att välja liksom det mest traditionella eller det mest givna. Måste bli bättre på det helt enkelt. Bara hämta ut det spelet idag, och jag hade även en beställning på en PlayStation 4 som jag inte lyckades hamna tillräckligt långt fram i kön på för att faktiskt få. Så det känns skönt att Nintendo kan vara här och lysa upp i vintermörkret och eller höstmörkret och dämpa den värsta av jag har inte den senaste konsolen, ångesten som... Men nu kanske jag ska äga den här appen. Okej, okay, Bowser. Dags igen alltså. Okej, det var fint. Jag gillar det genomskinliga. Pajken. Det var det. Ja, det här är väl Nintendo-magi så det heter Dugga. Lysande, vackra färger och förhoppningsvis spelglädje som kan matcha det. Så, alltså mina förväntningar på det här är nu extremt höga. Det är Galaxy-teamet som ligger bakom det ökar förväntningarna. Det har fått sjukt bra recensioner, det ökar förväntningarna. B.A. Ja, okej, okay. Det är det jag kan... Okay. Sen har jag också sett att man kan röra sig fritt på världskartan här. Det känns ju helt vansinnigt. Så jag kan alltså springa runt här i som någon slags lekstuga, men tydligen inte hoppa upp överallt. Jaja, vi hoppar väl in och istället för att bara stå och snurra runt där. Super Bell Hill, väg 1-1, okej. Och det här spelet är då tänkt att följa med traditionen av 3D Mario-spel, och på den fronten så måste man någonstans säga att det har kommit en hel del bra titlar. Allt från Super Mario 64 till... Okej, jag är katt. vänta, det här måste jag svälja ett tag. Super Mario 64 till speciellt Galaxy 1 och 2 för min del. Super Mario Sunshine vet jag inte riktigt om jag har någon som en stor favorit, men kolla, jag är en katt och svårare än så här behöver inte vara att göra spel. Kan jag knocka till? Okay. Och det här är också inte så, nu har jag suttit och spelat så mycket New Super Mario Bros. U senaste tiden, klarade det häromdagen bara för att jag hade varit lat och inte spelat det innan. Och att just så här, vänja om sig vid att spela i någon slags 3D sammanhang här, jäklar, vänta, jag kan klättra på väggarna. Ta lite tid, man vill springa bara rakt på. Och bara att röra sig upp och ner på skärmen känns som, vänta, vad fan. Ja. Där kommer inte det. Okej, jag måste nog säga att alla som har pratat om hur fantastiskt den här katträcken har haft. Helt rätt. Som att jag måste träna in den här upptäckaren. Okej, där var inte så mycket upptäckaren.
att komma ihåg att det går att röra sig på det sättet. Talar du för sig själv? Checkpoint, okej. Okay. Vad vill du? Jaha. Så någon slags hjälp att se vart jag ska någonstans, ifall jag skulle gå vilse. Ljudet förändrades fint när han landade vatten. Han ska ha en simmande katten. Nej, vänta. Jag kan hålla av det. Inte på det sättet. Okej, så samlar man in stjärnorna. Stämpel eller någonting, ja. Se vad det var sen då. Ja, det första intrycket var liksom efter några sekunder så här, så... Okej, vänta, där är en... kattgumba. Det här är ju... Ja, man blir lycklig bara att spela det här. De tar jag sönder. Ja, det här är definitivt värt att äga ett Wii U bara för det här spelet. Det säger jag efter 6.54, exakt när jag tittar ner på datorn. Men fan, jag saknar en grön stjärna. Jag vill inte spela banorna en gång till. Okej. Ja, kattdräkten har ju varit den lovade. Och ett fint miau på slutet. Ah, okej. Okay. Ah, det är fantastiskt vackert också. Aha, så vackert. Fin liten retro Mario där nere som... Jag kommer tillbaka, okej, men ett mer kanske inte är. Ja, det såg ut som en vattenbana, men det kanske inte är. Visst. Life. Ah, ja. Varför inte Maria? Så nu måste vi testa klassiska M-bollar. Där kanske blir mer. Okej. Okay. Okay, L-bollen är alltid svår att bedöma i ett 3D-scenario. Kan vi... Nej. Inte. Inte sätta sig ner på... Betyder det här att jag kunde klättra där med vår, eller betyder det att jag... Aha, okej. Okay. Kommer den lysande saken där man sätts led, tror du? Ja, det säger jag liksom att om ett spel grabbar tag i en efter 10 minuter så är det någonting speciellt med. Och om 10 minuter har snart gått och jag är redan såld. Men där har vi det alltså. De första 10 minuterna med News... Okej, känner någon blir en barn att säga det. Med Super Mario 3D World till Wii U.
Och jag vet inte vad fan jag ska göra här. Så det är, pausar du och upptäcker sen. Så tack.